Välkommen till min kanal. Jag heter Frida och i denna videon så ska jag fortälla er lite om mig själv. Låt oss bara börja. För att börja med så är jag 12 år. Jag liker att tegna och måla och synge och dansa och sånting. Och så ja, jag har lust att börja med YouTube för jag liker att redigera och sånt. Og hvis du har lyst til at jeg skal fortsette med YouTube, så må du være så snill og like og kommentere. Så skal jeg uansett fortsette, for jeg synes det er veldig gøy. Ha det!